Men otroligt och hjärtligt välkommen ska just du vara där till en helt ny video. Otroligt ny spelare Trent Alexander-Arnold. Har ni missat mina tidigare videos där vi testar dessa Team of the Year-spelarna, får ni faktiskt ta och kika in dem. Det fixar ni. Bland annat så finns det en giveaway på min Instagram. På Instagram heter jag Magdulle, där vi bland annat tävlar ut en sån där snygg Team of the Year-tröja som ni kan vinna. Så in där, följ mig på Instagram, följ e-sport Sverige på Instagram och tagga tre vänner i det där inlägget, så blir det otroligt. Jag kommer också länka det där inlägget högst upp i beskrivningen, så ni vet vilket inlägg det är. Det är mitt senaste inlägg, det fixar ni. Fingre det. Ja, det finns i stort sett inte mycket att göra. Det är en ytterback vi ska testa idag. Vi ska testa Trent. Som sagt, vi kommer ta och testa alla Team of the Year-spelare. Så slå på notifikationer, slå på den här ringklockan, prenumerera, allt det där. Kommentera vem ni vill se här nere i kommentarsfältet också, så fixar vi det för er. Det fixar jag. Det är ju Trent som är i centrum nu för denna videon. Så ja, till er som är intresserade av att köpa honom, jag kommer ge min ärliga åsikt om det är värt eller om det inte är värt. Eller om du ska köpa Capita istället. Ja, vi får se. Så ja, detta är laget. Vi har kvar Van Dijk, vi har kvar Mbappé och nu är det dags för Trent. 1,065,000 köpte jag han för. Just nu, för tillfället när jag spelar in denna videon, så har jag gått plus på honom ungefär med 100,000 mynt. Det har jag gjort med alla spelare jag har köpt. Men som ni också kan se så har han inga matcher spelade. Jag kommer alltså spela, ja, de första matcherna. Jag spelar in allt. Så det är mina first impressions. Alltid. 3 star skill moves, 4 star weak foot. Visserligen så kan man spela detta kortet som en CM. Han är jättebra som en CM. Det skulle han vara. Han har otroliga stats, har han. Hur som helst så är det alltid ett plus när han spelar, har 99 uthållighet. Kan spela 90 minuter. Han är helt okej stark. Väldigt, väldigt bra på att försvara. Rörligheten är väl lite sisådär. Han är inte som en Davis. Jag tror Davis har 99 agility. Men väldigt bra balans, bra reaktion och bra bollkontroll. Passningarna ska vi inte snacka om. Jättebra. Det som också är väldigt, väldigt fint med detta kortet, det är ju som sagt att man kan använda honom som en CM. Men man kan också ta frisparkar med honom. Väldigt, väldigt bra på frisparkar, så jag hoppas innerligt vi får några frisparkslägen med honom. Och som sagt, prenumerera, slå på ringklockan för att bli uppdaterade varje gång jag släpper en sån här video. Vi kommer testa alla, vi kommer ha Sveriges fetaste FIFA-lag sen när, ja, så fort jag har hunnit testa alla. Men vi ska inte snacka för mycket, vi hoppar in i en match. Fin kille. Sokrates, Hullit baby och Yashin baby, tror jag. Trent, den har du. Det är inget snack, bra pass. Överlapp. Ja, jag vet inte, han tog överlappen men han stannade direkt. Där gjorde han faktiskt bort sig. Det blir inget, fan. Ja, det är Robbens vänsterfot. Det är inte mycket att göra åt saken alltså. Hela anfallet uppstår tyvärr av att Trent tar en löpning men avbryter den, vilket leder till att han fick bollen. Det var inte bra alls. Trent, Alexander-Arnold, inlägg. Och det är ett bra inlägg också. Ja, den missar inte Ronaldo. Riktigt bra inlägg av Trent. Trent är inte med. Sen visserligen är det på grund av att jag lirar honom som bra Trent. Överlappande. Ingenting har hänt. Kan jag spela mitt bästa? Spelar jag mitt bästa? Svar nej. Jag försöker söka Trent väldigt mycket. Det kommer vara jättesvårt att få ihop en video med Trent. Men vi ska göra vårt yttersta. Snyggt. Nej, jag vet inte vad det är för skitmål om jag ska vara ärlig. Den är fin. Helt otroligt. Ja, det är mål. Tar jag styr Alisson. Har vi den. Mbappé. The Bridge. Använder den i rätt läge. Fint. Den har hullit, hoppas jag. Mycket bra. Mbappito. Mbappito mot världen. Åh, det där finns inte. Mbappé, du är en gud. Han är så snabb så det finns liksom inget. Ja. Aj, jag gör 2 riktigt fattiga mål. Nej. Spänns den? Nej. Ja, det är ribba och det är stolpe och jag vet inte vad. Jag tänker inte hålla på med jag. Bra Trent. Riktigt bra. Jag är ledsen men det är tyvärr så här jag måste göra. Nu är det frispark. Det är helt otroligt. Ingenting. Ingenting.
Oj, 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 vad stark du är, Mbappé. Trent. Fin pass. Oj, oj, oj. Eusebio är iväg. Och den missar inte du. Fint. Trent med en jättebra pass in. Som ledde till en fin kontring. Det gillar vi. Med tanke på att han kontrar så mycket. Och är så högt upp i banan så... Ja, det leder ju då till att jag också kan kontra om han gör det. Trent, bra. Mycket fint. Bra Trent. Han är i vägen, det är huvudsaken. Vi får göra som sagt att vi får spela Trent som CM istället för Hullit. För att det är... Ja, division 1. Testa en ytterback. Det blir svårt. Trent. Bra Trent. Mbappé. Där fick han assisten. Där fick han assisten. Tror jag. Det var väl Trent som tog hörnan. Måste det varit. Men vi ska ju faktiskt inte ge cred från hörna liksom. Utan det är ju snarare Mbappé som gör det fint från sig. Trent. Till Ronaldo. Till Mbappé. Eller till Ronaldo. Bro. Jag hade fel anvisning på Trent också. Jag hade Matteus att han skulle komma upp i banan medan Trent skulle stanna. Så nu snackar vi. Trent. Trent. Nej, det var inget vidare inlägg. Trent. Mbappé. Trent. Trent. Till Ronaldo. Till Mbappé. Trent. Åh, det där gör du faktiskt fint. Det gör han riktigt fint. Nu snackar vi. Nu äntligen får vi med han. Som en ytterback som sagt, det kommer vara riktigt, riktigt svårt att få highlights. Men som en inomitt så kan vi i alla fall känna på honom. Aj, aj, aj. Ja, det är helt orimligt. Ronaldo. Mbappé, missa inte. Tack. Nej, vi måste hämta upp det. Vi måste spela på som vanligt. Det blir. Jag tycker på riktigt Trent är bättre än Hullit. Men det är nog bara för att jag inte gillar Hullit så mycket. Jag tycker han är så orörlig. Sen är Trent inte den mest rörliga där är heller. Men... jag vet inte. Bra. Nej, han vinner mycket. Vinner väldigt mycket. Snyggt. Ingen vidare pass. Inte den heller. Kom igen. Trent. Till Mbappé. Den ska du inte missa. Tack. Trent med assist igen tror jag. Jag tror det var Trent. Jag har svårt att skilja på vilka spelare det är. Bara för att det ser så dåligt i verkligheten. Alltså som en CM är han bra. Han är bra. Jag tror Kimmich kostar 2,2 miljoner. Man skulle visserligen om man har en Van Dijk eller Gomez. Gomez har ju typ alla. Så att, och om man vill ha en riktigt, riktigt bra inomhittfältare så är han väldigt bra där. Sen är han inte bättre än Kimmich. Ja. Tack. Vi är tillbaka i matchen. Straight out of nowhere. Ja. Det är helt otroligt. Jag... Nej. Jag säger det. Patcha. Patcha, patcha, patcha det där. Jag var på den 3-4 gånger. Varje mål så ledde han ut. Det ska du inte ha frys... Ah, herregud. Kom igen nu. Nu avgör vi det. Japp. Tack. Där är det klart. Tacka lov att vi fick tillbaka ett mål. Alltså för att förlora på det viset, det finns inte. I alla fall för första gången spela Trent, känna på honom lite. Men vi får givetvis ge det fler matcher, men det är väldigt, väldigt, väldigt svårt. Bra Trent. Amen. Mbappé. Missar du inte. Tack. Så jävla skönt. Trent. Bra. Amen. Kolla på honom. Han är en get. Alltså. Defensiv mitt. Riktigt fin. Den ska inte Mbappé missa. Varför byter den inte till Mbappé som den är till? Alltså Mbappé sätter varje hörna. Varje hörna. Sapp.
Ge mig en frispark. Jag vill ju testa. Jag vill ju jättegärna testa frisparkar med Trent. Jag hade kört för honom. Han är så snabb. Så han bara springer förbi målvakten. Zapp, så är det bara. Jag diggar verkligen Trent på inomhittfältet stenhårt. Och det säger jag inte bara för att jag har köpt han nu och videon måste bli lyckad. Blir den flopp, blir den flopp. Dock svårt att spela in, jättesvårt att spela in med en ytterback. Det är mitt nästa mål. Fan Arnholt, du gör bort dig. Kolla på Van Dijk. Fin gulle. Oj, oj, oj. Mbappé. Om vi bara får förbi den då, det är ju Golasso. Vi fortsätter och vi ska definitivt fortsätta tills vi får en frispark. Arnold. Du har honom. Det hjälper inte. Där har vi den. Alltså Mbappé har lekstuga. Nej. Åh, shit. Alltså det där BS-målet finns inte. Det var nog det mest BS jag har fått med mig i år. Och det skojar jag inte ens. Trent är riktigt bra. Han är riktigt bra som... Ja, desto timme efter jag har korten. Jag börjar, desto mer jag spelar med Trent. Han är inte så jätterörlig. Alltså han är rörligare än vad Hullit är, men... Jag skulle gärna vilja ha någon som är lite mer rörligare. Jag får inte frispark för ett skit. Trent, din gud. En minuts tillägg. Vad blir det med den? Ut med den. Okej. Svettfest metan. Äntligen hittar vi en match. Fan, jag ska möta så jävla bra spelare. Det kommer inte finnas ett jävla dog jag kommer kunna göra här. Bra, Dijken. Vi fick frispark, men... Nej, det är skandal. Herregud. Okej. Ja, men... Det går ju inte... Kom igen. Första frisparken. Så ja! Trent! Din gud! Äntligen fick vi frisparksmålet som vi ville ha med Trent. Riktigt fint. Gröntajmad. Vi kommer bara få en frispark och den satte vi. Så jäkla skönt. Alltså ni fattar inte hur bra det har varit tryhard på högsta nivå. Alltså jag vet inte fasiken vad den här mannen går i weekendliga. Alltså detta är något extremt. Den missar du inte. Så jävla skönt. Det är så jävla skönt. Han är så bra på detta spelet han jag möter. Så det finns inte. Bra Trent. Så ja, så jävla skönt. Nu blev jag glad. Jag fick mitt frisparksmål, det var allt jag ville ha. Alltså Trent, jag är ledsen. Alltså mer content än så här på Trent är svårt att få. Han är riktigt, riktigt bra, riktigt snabb. Dock så kommer jag säga att ja, Kimmichi är bättre som en CM. Kimmich Team of the Year har jag faktiskt testat. Oj, nu går vi bort oss. Men det blev fel med inspelningen. Det blev fel på ljudet så jag kunde inte släppa den. Men vi kommer ändå göra en sån video så att ni kan få se. Han är dubbelt så billig. Kostar en mille. Jag skulle definitivt säga att rulla han som CM. Har man inte mycket coins så tycker jag han är waste som en högerback. Men om man behöver en bra högerback och coins, han kör han som högerback. Annars så kör han som en CM.
Och har ni inte råd med Trent överhuvudtaget, kör med Kanté. Jag tycker Kanté är så bra i år. Ja, detta satt långt inne alltså. Jag satt riktigt långt inne. De målen, alltså han jag mötte, jag måste skriva till han sen för att jäklar vad bra han var. Som ni såg första halvleken, jag tryhardar sönder. Bra. Håller på att bli två, nästan två självmål. Herregud. Kom igen. Mbappé. Ah, ja. Ja, ja. Så jävla gött är det. 4-1 mot den här killen. Det är faktiskt riktigt, riktigt starkt jobbat. 5-1. Jag älskar det. Metan, bro. Vad heter han? Jag måste skriva till honom. Right, så denna killen går alltså 26-4 i Weekend League och ja, eller i 3 typ. All right. Lägg inte upp det, du skämde ut mig. Arne och Mbappé går inte stoppa. Okej, så jag måste vara ärlig. Jag strugglade ordentligt de första matcherna. Ha han som en högerback är det jag kommer ha. Jag kommer inte sälja honom. Jag kommer ha honom som en högerback. Men med tanke på att jag inte gillar Hullit så mycket. Jag tycker han är orörlig. Trent är lite rörligare och betydligt bättre på att försvara också. Så tycker jag att Trent är bättre än Hullit. Jag gör det. Många dömer mig för att jag inte gillar Hullit, men jag gör inte det. Det är bara mitt tycke. Trent var sjukt bra som en CDM inom mitt fält där. Jag tyckte han vann allting. Och så har han väldigt, väldigt bra passningar också. Dock så skulle jag gärna vilja se lite mer att de här långpassningarna satt. De borde göra det, men de gjorde inte det. 2 mål, 3 assist, en jättebra frispark. Så att det är verkligen skönt att kunna ha en som kan ta frisparkarna i laget. Och frisparkar i år är så OP så det finns inte. Och ja, ni såg ju själva när vi lirade med honom. Jag tyckte att han var bra. Är han värd 1 miljon? Det skulle jag definitivt säga. Dock beror det ju på, men jag utgår ifrån att folk inte har så mycket coins. Så om ni ska köra på detta kortet så kör han som en defensiv CDM eller en offensiv CDM. Det väljer ni helt och hållet själva. Sen så givetvis så vill jag se att han presterar lite bättre med passningarna framöver, även fast han har 96 i passningar. Så nu har inte jag så mycket mer att säga. Glöm inte att kika in Instagram där ni kan tävla om och vinna en sån här Team of the Year-tröja. Och så får ni prenumerera och slå på ringklockan så att ni inte missar såna här videos. Nu får ni ha det bäst. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Fin kille.